bara dagar kvar till nyår, och då brukar vi summera året på lite olika sätt. Fast det kan man göra tidigare, som till exempel Ebba har gjort. Och då handlar det om det kungliga året som har varit ett superår. Så mycket grejer har hänt. Av väldigt trevlig karaktär. Ja, men det har ju varit ett festår för kungafamiljen, kan man verkligen säga. Med dop, födslar, firanden, kalas i en hel vecka när kungen fyller 70. Det har verkligen präglat det här året. Så, Ska vi ta det i tur och ordning? Ja, men det kanske vi ska göra. Jag känner att det är så mycket. Ett nedsläpp tidigt på året. Det var det. Och det var ju lille prins Oscar som föddes i mars, och eller kronprinsessan och prins Daniels andra barn. Estelle fick en väldigt efterlängtad lillebror. Och Steff och vi satt ju här och gissade namn, eller hur? Det var... Ja, det var, jag minns inte vad jag gissade på. Det var i alla fall en väldigt namnyra i hela Sverige. Men den som fick berätta detta, det var förstås kungen, och det lät så här. Hans namn kommer att vara Oscar Carl Olof. Han kommer att kallas Oscar. Och sen också väldigt viktigt, han kommer att få en titel. Han kommer att bli hertig av Skåne. Ja, hela prins Oscar. Klassiskt namn där. Det var många som gissade då efter Estelle att det skulle bli något lite spännande. Ja. Ja, så. Men det blev Oscar, ett redigt kunganamn. Han föddes den 3 mars, och sen så dröjde det ju inte jättelänge innan det var dags igen. För de gick ju där parallellt med sina stora magar, kronprinsessan och prinsessan Sofia. Och där var det första bebin som föddes den 19 april. Även då satt vi här i Nyhetsmorgon och frossade i doptårtor eller i bebitårtor och gissade. Här var det nästan ingen som hade gissat rätt. Oscar hade ju ändå liksom funnits med där, de som satsade på säkra kort. Men det här, det var faktiskt otippat. Och även här fick kungen berätta. En liten kille, en son. Hans namn kommer att vara Alexander Erik Hubertus Bertil. Och hans tilltalsnamn blir Alexander. Och hans titel ska vara hertig av Södermanland. Tack ska ni ha. Bråda dagar för kungen där, Ebba. Ja, men verkligen. Baby boom i kungahuset. Och såklart för kungen och drottningen är väldigt efterlängtat sådan. Det har ju gått ganska fort. Estelle fyller 5 år nu, 2017. Så det har blivit liksom på 5 år väldigt många barnbarn. Bertil gissar vi ju på allihopa. Ja, men det gjorde du faktiskt. Ja, som andra namn eller tredje namn. Ja, jag tror till och med jag drömde till med det som första. Ja, det gör jag. Tycker att det är ganska snyggt. Hade du med Hubertus? Nej, jag hade ju inte det. Nej. Illa. Ja, men det var väl också det som många sa kring det här namnvalet, att det är ganska härligt att de får gå sin egen väg. Det gör ju verkligen prins Carl Philip och prinsessan Sofia. De har gjort det i alla officiella sammanhang, i sitt bröllop som de satt sin egen prägel på, namnval, hur de väljer att arbeta, hur de är ganska öppna och tillgängliga faktiskt i sitt arbete. Och det känns enormt viktigt i en modern monarki. Ja, men verkligen. Och prinsessan Sofia som har sina hjärtefrågor. Hon lade senast nu häromdagen upp en Facebook-hälsning, en julkalender. De är ganska så här, digitala och sociala. De ska starta en podd, sägs det. Och, de har allt möjligt. Har du testat Carl Philips och hans partner Oscars deras vinglas med en bubbla i? Nej, men jag har hört att de har faktiskt blivit prisade för att de ska vara väldigt bra. Det är bra. Ja. Det är svinbra. Alltså, när du snurrar rubinet så får kanske du mer syre i. En egen krönika, bara för dem. Sakerna, då? Nej. Ja, jag skulle kunna tänka mig att bidra med ett litet klipp. Och undrar om de glasen användes på kungens 70-årsdag, eller vad tror du, Ebba? Ja, nej, det vet jag inte. Där är det nog så att man på just ett sånt stort firande så plockar man ju fram det allra finaste man har, vilket är då också kanske det äldsta som finns där i skåpen i slottet. Men man ska säga att här kanske vi ser lite bilder till och med från kungens 70-årsfirande, som ju inte var vilket firande som helst. Det höll på i en vecka. Om Stockholm stannade när kronprinsessan och Daniel gifte sig 2010, så var det liksom, det här var det närmaste vi har kommit hittills, för det var verkligen festyra i hela stan. Och det var uppvaktningar från stora och små, som vi ser här. Och det var födelsedagskonserter,
förstås så är det också så att myndigheter och organisationer uppvaktar kungen. Och alla ville göra det på sitt sätt. Det var också en jättekonsert av Carolina af Ugglas som vi såg en glimt av här utanför. Där hela folket fick sjunga med. Och, ja, men där vann han nog många poäng. Han har ju bra festkondis. Han pallar ju en vecka liksom. Det är inte många som gör det. Nej, men det är faktiskt så. Det sägs ju att han är en av de som har stannat också längst på barnens bröllopsfestligheter. Så de här bilderna från 5-6 på morgonen man ser från slottet där det liksom lyser i några fönster och dunkar ut musik. Då kan man gissa att det är kungen som är kvar. Det är, väl, det är härligt tycker jag. Och, och ingen vågar gå innan han har gått. Nej, det får man inte göra. Sen hade vi ett kungligt dop också. Ja, men det var ju en tajt vår då. Där, för att 30 april var det kungens födelsedag och sen 27 maj så skulle då lille prins Oscar döpas. Därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Oscar är... Jag tänker på Oscar den andra som är en trevlig... Vi tackar dig för Oscar. Jaha, ska vi lyssna här kanske? Tack för gåvan du har gett och förtroendet du har visat oss. Ja, jättevackert ja, dop förstås. Ja, men det var det verkligen. Tycker inte du att Oscar den andra är en av de roligaste kungarna i historien? Ja, men på vilket sätt tänker du då? Jo, men han, det var semester, det var god mat, han levde det goda livet. Och, ja. Och han verkar rätt så kul. Ja, tennisspelare, ja, tror jag att han var till och med. Ja, men han hade kul. Ja, menas vi om det? Han var polare med Ello Smith, Bremingskungen. Bara en sån grej. Nej, men inga skandaler på dopet, Ebba, utan det gick smärtfritt. Det gick smärtfritt och då, till skillnad från de andra dopen som vi har sett sen Estelle så var ju det här då på Kungliga slottet inne i slottskyrkan. Annars så har det varit ute på Drottningholm. Så det var ju liksom ett väldigt pampigt dop men också familjärt och varmt och fint. Så det var liksom, man kan säga att det krönte våren, den här festheten. Sen så var det förstås Alexanders dop också. De fick lite sommarledigt, men den 9 september så såg det ut så här när lille Alexander fick på sig dopklänningen som alla kusiner har burit. Bedårande söt. Ja, och här var det ju inte bara snack då om prins Alexanders fina dopklänning utan även förstås om kronprinsessan och om drottningen och om prinsessa Madeleine och Sofia som fick till riktiga fullträffar. Alltså man hoppas ju att de här små barnen kan få liksom en värdig uppväxt och inte börja bli massa paparazzi-plåtningar och outningar och skandaler och grejer. Eller hur? Ja, men det är ju faran att födas i en kungafamilj, att man blir illa hanterad. Och det är också det som är speciellt med att födas in i kungafamiljen i den tid vi lever idag, där de är ständigt bevakade. Det är ju så att prins Daniel tar ibland med Estelle exempelvis på sport, handbollsmatch eller hockeymatch eller vad det kan vara. Och då är ju fotograferna där direkt, så de kan ju inte göra den här typen av vanliga familjegrejer i fred heller. Det kan vara en fara för demokrati, eller vad säger jag, för kungahusets existens det där, att det kan till slut bli ovärdigt att vara född i kungafamiljen. Man blir för påpassad. Man får inte en chans till ett värdigt liv. Nej, men de är väldigt påpassade förstås. Och de väljer också, till skillnad från hur kungen och drottningen gjorde, de tog ju inte med barnen på samma sätt som dagens kungabarn gör. De har ju faktiskt med dem i olika sammanhang. Och det är ju bra. Precis, jag tror ju faktiskt att de gör det av den anledningen att de faktiskt ska liksom vänja sig och på något sätt få en naturlig relation. Om det nu går till alla de här fotoblixtarna. Nej, de äger ju inte frågan. De gör naturligtvis så gott de kan själva, men de äger ju inte frågan. Nej. Det finns ju en omgivning som kan bete sig illa också. Som styr, ja. Sen var det mer fest, Ebba, Nobelfesten. Såklart, festernas fest och en högtid för mig, inklusive många tittare. Och i år så var det ju alldeles extra, för att det var en bra kunglig uppställning och alla kvinnorna i kungafamiljen bjöd på svensk design. Och många modeexperter var eniga om att det här var året vi kommer minnas som året då Nobelfesten faktiskt blev en modehändelse att räkna med. Så en bra uppställning, det är när alla är där. Ja, men det är det ju. Och just det här att alla bar svensk design. Kronprinsessans klänning var ju från H&M exempelvis, som hade specialsytt den åt henne. Och det betyder ju jättemycket för svensk mode förstås, när de här bilderna sprids världen över. Det var också första året då hovet faktiskt gick ut och berättade vem som ligger bakom de här kläderna. Och det är ju någonstans att ge
cred till allt arbete. Mm. Det är vettigt. Det är väldigt bra. Man får alla Nobelfester, man har fått veta vem som lagar maten och vem som är ditt ögonsidan. Det ligger ju i tiden, alla undrar förstås. Precis. Så det tyckte jag var väldigt bra. Och Ebba, du har ju under hela året jobbat med en dokumentär som vi kommer att få se ikväll i TV4. Ja, Kungahuset 9-5. Och den sänds klockan 8 ikväll. Jag är nästan lite nervös, måste jag säga. Den är väl färdig? Det ska bli så spännande. Ja, den är färdig, men det är en speciell känsla, Steffo, att sitta där. Jag kommer sitta där med mamma och pappa och alla, och ska vi som tittar på detta nu. Det blir jättekul. Har du med någon smakprov? Hur kunde du redigera sådär? Jag får ju se lite. Ja, alltså vi kan faktiskt bjuda på ett exklusivt smakprov. Varsågoda. Hur kan man prata med barnen om det? För jag tänker barn i prinsessan Estelles ålder har svårt att relatera till att miljoner människor inte har det som vi har det. Hur kan man prata med dem om det? Jag pratar med Estelle väldigt ofta om just natur och miljö och hur vi samspelar med naturen och hur vi påverkar naturen, våra val och så vidare. Inte för att skrämma upp henne, men för att veta att det vi gör får konsekvenser. Och vi har sopsortering hemma och liksom vad det innebär och det är viktigt att ta ett ansvar. För oss blir det väldigt lätt och självklart i och med att vi jobbar så mycket med de här frågorna. Ställ fråga vad vi gör, eller vi förbereder något tal, eller vi förbereder information, eller vi har något möte kring. Och då kommer det ju in hela tiden. Men det behöver man ju inte bara, man behöver inte bara sitta och förbereda tal för att det ska komma på tal, utan det går ju att ta upp det annat också. Things could be stranger, but I don't know how. Klockan 8. Klockan 8 ikväll. Det var en väldigt avslappnad kronprinsessa som vi får se i intervjuer som man kanske vanligtvis inte ser henne i. Där jag fångade henne mitt i arbetsdagen just. För det är det som är det spännande med detta. Att vi ska faktiskt äntligen få reda på vad kungafamiljen gör på dagarna. När vi inte ser dem i alla de här festliga sammanhangen. Ja, de ligger i hyggligt. Det är verkligen det som slog mig efter att ha följt dem under hösten, att de jobbar stenhårt och de har späckade scheman. Ebba, jag har längtat sedan jag visste att du började arbeta med den här dokumentären, så jag kommer definitivt sitta bänkad ikväll klockan 8. Ja. Var ska du sitta bänkad? Ja, men jag sticker faktiskt, jag hoppar på tåget till Mora och där blir jag upphämtad av pappa med barnen och så åker vi till Sälen och så bänkar jag mig i soffan med en kopp te och mammas pepparkakor och så ska vi titta allihopa. Åh, vad härligt. Ha det så trevligt. Klockan 8. Tack snälla Ebba. Tack för ser vi fram emot.